är blå eller är jätteröd? Väldigt oklart. Jag kan inte riktigt bestämma mig. Hej allihopa, hoppas allt är superduper bra med er, för det är med mig i alla fall just idag. Och jag är, alltså varje fredag är i princip glad, men idag är jag extra glad för att vi startar en till helgserie den här helgen. Ja, hur kan man inte vara glad över det liksom? Så vi ses idag, vi kommer även ses imorgon och i övermorgon. Och nu kanske ni undrar, vad är temat på denna helgserie? Jo, känslor. Ni har bett mig att jag ska prata om känslor otroligt många gånger. Och då liksom ledsen, glad, kanske lite kär. Och det är just det vi ska prata om kanske idag. Just hur vet man att någon kanske är intresserad av någon, eller att någon gillar någon, eller... Ja, ni förstår vad jag menar. Och jag kan ju säga att jag har ju lite erfarenhet av det här. Så jag har gett mina liksom små tips och tricks, vad jag tittar efter ifall jag undrar det eller så. Men är du ny här på kanalen, glöm inte att prenumerera på min kanal så är ni direkt med i Glädjespridarfamiljen som vi är här på kanalen. Lägg även till mig på Instagram och Snapchat för att se vad jag gör utanför YouTube. Ja, YouTube, alltså gud, nu höll jag på att tappa bort mig helt och hållet här. Men ja, vad jag gör utanför YouTube, för att jag är ju ute på äventyr kan man ju säga just nu. Så lägg till mig där även för att tillhöra då Instagram och Snapchat Squad. Så tycker jag att vi kör igång med den här videon. Woohoo! Nummer ett, ögonkontakt. Alltså ögonkontakt och ögonblickar och allting, det betyder jättemycket. Är det möjligtvis så att du och den här personen kanske möter era blickar, kanske just kollar in i varandras ögon och det stannar till liksom en sekund, att ni båda två kollar in i varandras ögon liksom djupt, eller vad man nu ska säga. Och dessutom ifall personen kanske ler. Ett leende är alltid positivt, så det kan vara en sak att kolla lite efter. Nu har vi då två punkter som är väldigt, väldigt lika varann. Men som sagt, allt det här är ju från person till person. Alltså det är, alla är vi unika som sagt. Så det beror lite från på hur personerna är. Men det finns en typ av person som kanske är väldigt på. Alltså personen, den liksom, den vill röra dig. Den kanske vill krama dig, kanske peta på dig, kittla dig. Ja men ni förstår, den vill liksom vara nära, närkontakt. Sen har vi person nummer två. Och den kan spela svårutkomlig, kanske drygar, kanske undviker, ja men skämtar, ja ni förstår. Men det här kan ju också vara, alltså det gäller att läsa av och det lär man sig, alltså övning ger färdighet kan man väl säga. Men alltså de här två personerna, alltså jag har stött på båda och båda är jobbiga. Eller vad man nu ska säga, jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Ett annat tecken kan vara att personen till säga håller lite koll på dig. Och då menar jag inte typ att den står utanför ditt fönster och stalkar dig, utan att den kanske följer dig på sociala medier och håller liksom koll. Den kanske även, för det har jag märkt nu, att om en person lägger till dig på Snapchat och visar sin platsinformation, eller att den väljer att visa sin platsinformation så du kan se vart den är, då brukar det vara så att den personen vill ju att du också ska göra det eftersom den visar dig. Och sen kanske just på sociala medier, kanske Instagram, att den är snabb med att gilla en bild, kanske till och med kommentera, och är det så att den kommenterar, ja, då är den ganska säker på sin grej och är ganska, alltså den vet kanske vad den vill eller inte vill, eller alltså det gäller att tolka rätt. Om det är så att du dejtar en person eller att ni har träffats antal gånger eller något sånt där, men när du väl träffar dens familj eller kompisar eller något sånt där, att de vet vem du är. Att familjen kanske säger, ah, men det är ju du, eller kompisarna, bara, men just det, shit, han har pratat om dig. Det är ett så bra tecken, för det betyder ju att du inte liksom något hemligt objekt som den här personen döljer, utan då har ju den här personen pratat om dig och kanske liksom snackat lite så här, ah, men hur ska jag göra eller någonting sånt där. Sen får vi ju bara hoppas att det är någonting positivt den här personen har sagt. Det ser man ju liksom på reaktionen på dens vänner och familj. Men att om en person pratar om dig, det är oftast ett ganska bra tecken. Om personen får helt plötsligt samma intresse som dig. Så att vi säger till exempel att du säger att du gillar hundar. Helt plötsligt kommer den här personen och älskar hundar. Den pratar om hundar, den klappar hundar. Nej, men ni förstår vad jag menar. Eller att du har en väldigt speciell musiksmak kanske. Och helt plötsligt kommer den här personen och bara, shit, vi ska gå på konsert på den här musiksorten. Och du bara, men du gillar inte den. Du vet att den här personen gillar inte den musiksmaken som du har. Men det kan vara lite för att impa lite det här, samma intresse. Ja, ni förstår. Sen har vi då även kroppsspråk. Alltså kroppsspråk är så otroligt. Alltså det, jag tycker det är jättekul att läsa människor på just miner och kroppsspråk och ögon och så vidare. Men kroppsspråk är någonting man verkar väldigt, väldigt kraftigt på. Och är en person, om du står och pratar, så står den liksom, ja men med armarna i kors liksom så här. Då kanske den känner sig lite osäker, inte så trygg. Ja men den är spänd, den är väldigt spänd. Är det istället så att personen, ja men står ut med armarna, kanske står så, eller hänger med armarna neråt och kanske står vänd mot dig. Om jag står så här och ja men hej,
kul att träffas. Nej, men ni förstår vad jag menar. Står den liksom rakt mot dig och pratar och har armarna neråt eller i sidorna, då är det liksom, den är öppen, den känner sig trygg. Och det är också ett jättebra tecken. Och det är liksom, ja men ni förstår, ifall man artikulerar så här som jag gör just nu, då är det lite mer öppet än att om jag skulle sitta typ här borta och gömma mig lite. Om det möjligtvis är så att personen du står och pratar med, eller den här personen till säga, kanske står och rör sig i håret så här, eller står och tar på sin läpp, kanske slickar sig på läppen, biter sig i läppen, eller kanske pillar med sitt halsband, eller är lite osäker, alltså den här vibban, ni förstår, den är osäker, kanske står och pillar i fickan. Ja men ni förstår, lite osäker, det kan också vara ett litet tecken på liksom att den inte vill göra fel framför dig, att den är liksom rädd för att säga fel eller någonting sånt. Om den här personen då är intresserad utav dig, då är det troligtvis så att den vill lära känna dig bättre för att, ja men kanske just veta säkert att den verkligen gillar dig och vill vara någonting med dig än bara vänner eller bara nära personer. Den ställer då frågor till dig som liksom lär känna dig bättre. Kanske om familj, kanske dina kvällsrutiner eller din barndom. Ja men ni förstår, liksom lära känna dig lite bättre. Ett tecken som är liksom här uppe, som är liksom super bra, det är om personen prioriterar dig. Personen väljer dig framför kanske polarna, kompisarna, kanske till och med familjen. Då är det liksom ett gott tecken, för att det betyder att du är någonting speciellt för den. En annan punkt kan vara till exempel att du påverkar den här personen. Då inte negativt, eller att du, ja men du förstår, manipulerar den att göra någonting. Inte på det sättet. Utan det här sättet att vi säger att personen är jättelugn. Den är liksom, ja men calm down när ni är ute, liksom bland kompisar och så. Men när ni är själva, det är det som spelar roll. Ifall personen är här uppe och springer på väggarna och i överallt och hyper och ja, då kan det vara att den är jättenervös att göra fel, och då vill den inte göra fel, och den kanske vill göra dig glad och försöka få dig att skratta, och därför gör den bort sig kanske, eller ja men ni förstår, man blir liksom nervös, man pratar fortare, man, ja men ni förstår, man är liksom obekväm, och det kan då bli liksom att den, ja men, blir lite hyper. Om vi leker med tanken att du och den här personen jobbar tillsammans, eller ni går på samma skola eller någonting sånt där. Att den här personen kanske väljer att ta omvägar för att följa dig hem, eller följa dig till bussen, till hållplatsen, eller kanske följa dig till tåget, pendeltåget. Ja, ni förstår. Att personen tar omvägar för att kunna vara med dig lite längre. Alltså det är liksom, men man måste tänka också att den här personen kanske bara vill vara snäll. Om vi säger att ni är ute sent på kvällen, då kanske den här personen bara vill följa dig hem för att vara snäll, i och med att den kanske inte tycker det är så tryggt att du går själv. Men det kan också liksom betyda någonting. Det är liksom, det betyder att den bryr sig om dig. Och det är liksom, jag har själv gjort det. Sista punkten nu. Och den här punkten har jag tänkt på otroligt mycket. Men tänk er att ni träffar en person första gången. Det kan vara på krogen, det kanske är på första dagen i skolan, det kan vara på en fest, ja ni förstår, på stan kanske. Då har vi då treblicksmetoden, kallar jag det här. Första punkten är då att personen ser dig. Alltså den iakttar, inte iakttar, men den får syn på just dig. Är det så att personen börjar på blick två, att den kollar in dig. Alltså den börjar liksom, aha. Eller alltså den spanar in dig. Det behöver inte betyda liksom, ja men ni förstår vad jag menar, att det inte är så, utan den kollar in dig. Är det så blick nummer tre kommer, att den möter dig med sin blick och ni möter varandra i ögonen och liksom byter, vad ska man säga, ögonblick, ögonkontakt. Eller ni får ögonkontakt helt enkelt, och personen ler. Där har ni tre stegs ögonblicksmetoden, eller vad man kallar det. Och det är också väldigt positivt ifall man når alla de här tre punkterna. Sen kan ju allihopa blandas ihop också. Men i alla fall, jag hoppas att ni gillar min lilla tips på hur man kanske vet att någon är intresserad eller gillar den. I sådana fall får ni tumma upp det. Glöm inte att prenumerera på min kanal ifall ni är nya här och tillhör då Glädjespida-familjen. Lägg även till mig på Instagram och Snapchat för att se vad jag gör utanför YouTube. För jag är som sagt ute på äventyr just nu och inte sitter här hemma. Men gör det i alla fall, och så ses vi redan imorgon och i övermorgon. Så kör vi vidare på temat just känslor. Och glöm nu inte, var dig själv, älska dig själv alltid. Puss! Love you. Bye.